Då kör vi. Jag tar och logaritmerar båda sidorna så får jag lg parentes 5 gånger 6 upphöjt till x. Och där får jag lg 7 parentes 7 gånger 8 upphöjt till x. Sådär. Vi ska inte gå händelserna i förväg. Så Sen då använder jag mig av den här räknelagen som säger att jag får lg 5 adderat med Lg6 upphöjt till X. Här. Och Där får jag Lg7 adderat med Lg8 upphöjt till X. Så använder jag den här räknelagen som säger Lg5 adderat med X. Lg6 är lika med Lg7 adderat med X. lg 8. Så där. Och Då är frågan hur går jag vidare efter det här? då? Jo, jag tittar var någonstans jag har flest x och det har jag här. Så jag subtraherar här då mina x på båda sidor så jag får att lg5 är lika med lg7 adderat med x, lg 8 subtraherat med x Lg6 Sådär. Du har jag kommit så långt. Och så sen subtraherar jag Lg7 på båda sidor. Så jag får Lg5 minus Lg7 är lika med och så sen så bryter jag ut xet. lg 8 eh, Subtraherat med Lg6. Sådär. Det där kan jag skriva om med hjälp av den här räknelagen som Lg5 genom 7. Sådär. Och det här blir X. Lg8 genom 6. Det blir då Lg8 sjättedelar. Och 8 sjättedelar, det är 4 tredjedelar här. Så jag får Lg... 5 sjundedelar, det kan jag inte förenkla mer. x lg 4 tredjedelar. Förkorta med 2 alltså. Sådär. Och så dividerar jag med LG4 tredjedelar på båda sidor. Så får jag att X är lika med kvoten av LG5 sjundedelar delat med LG4 Sådär. Det där är mitt exakta svar. Och om vi tar två, värd, eller förlåt, två decimaler här också. Så ska vi ta och se om vi kan få ut någonting. Log här. Parentes 5 genom 7. Det är viktigt med parenteserna här. För annars kommer det att bli fel. För då förstår inte min räknare vad ni menar. Sådär. Minus 1,17. So that.